Teknikutvecklingen påverkar ju oss alla och den förändrar ju också våra jobb. Och vi behöver kunna växa med våra jobb och fylla på med mer digital kompetens. Vi har tagit fram utbildningen Future Ready tillsammans med Google och Hyper Island för att stärka den digitala kompetensen i Sverige. För oss är det väldigt viktigt att vara med och stötta projekt som Future Ready. Vi vet att digitaliseringen kan få en väldigt positiv effekt och vi sitter på många verktyg, men vi vet också att om det ska få en ordentlig effekt så behöver vi också kunna vara med och bidra med kompetens på ett bra sätt. Och det vi tycker är unikt här med Future Ready, det är också det här samarbetet mellan olika aktörer, att vi jobbar tillsammans. Utbildningen riktar sig till de som har jobb som påverkas just nu allra mest av teknikutvecklingen. Du kanske jobbar inom administrativ enhet, inom kommun eller regioner, inom finansbranschen eller inom staten till och med. Utbildningen är framtagen så att många som möjligt ska kunna ta del av den. Den är digital men tillsammans med andra.